Rysningar här och sen, ja, det är mycket som händer, det hänger helikoptrar. Det är bara spänt på nästa omgång. Ja, det ska bli spännande. Tack så mycket. Den drygt 22 km långa sträckan. Så kan man se bilarna i högre tempo. I bergkärn på byggplats så kan man följa. Alldeles strax ska vi fokusera på det kanske viktigaste av allt. Innan det kommer en 10, 15, 20 bilar så är det väldigt bra.
helt konstigt som hände innan, utan det är bara... Changes in the car and the setup on Friday.